Ja, då befinner vi oss då i Skånes Viby där vi kommer att fira midsommar 2009. Folk kommer ju veta att det är jag som är ansvarig för platsen. Det är det vi ska skylla på det alltså. Går det bra? Det går bra. Har du jobbat på en båt sådär i lastutrymmet eller något sånt där? Tidigare? Eller? Nej. Ja, kan jag nästan tro det. Mm. Sådär ja, nu är man bygger med Bob också. Var det bara det du ville veta eller? Ja, du ska ha något. Ja, okej. Jag har ju här. Herre Jesus. Kolla här. Du har spindelnät och... Är du med? Så. Ja, tack Björn. Vilken passning det är. Det är en vad sa du nu precis? Jag sa att man kan inte dricka alkoholfritt på midsommar. Klar det här nu. Vad menar du? Har någon ett glas så kan jag hämta vodka. Ibland. Ja, nu blev det tyst. Ja, det är bästa midsommar på länge. Det är det. United Jönsson. Queen for make it candy. Får du fan säga det? Perfekt. Vänta, vi kommer alltså. Patrik. Vill du säga någonting till tittarna? Va? Vad sa du? Jag kommer. Jag följer med. Jag får inte följa med. Linda kallar på dig. Nej. Thank you.
Bella, ser du? Nej, punkten kommer här. Och så sagt, när man då liksom, man dansar en hållet för att kunna man säga sig, vi kan dansa andra hållet, då vänder man såklart hållet. Yes! Åh, vad varmt det blir. Jag ska vi ta bara. Länge så va? Skål! Du har en klädning! Men jag kan gå in och se om jag hittar. Ja. Inte en sån man vänder runt utan en sån fyrkantig plastig, du vet. Nej, men alltså, när man kollar på... Vi kör en film om vi filmar med det. Nej.